13 met een Gisa Hooijberg op de 76. Gisa Hooijberg in nummer 5. Holder I. Eliassen. Ragnar Heinarsson. Ragnar Steinland. Hope Johansen. Jan Ejonsson Midgard. Ulrich Hansen. Rome Jakobsson. Heitor Hense Knudsen. Jan Torstensson och Andreas Damm. Ulrika Besessegeber. Daniel Perez. Thomas Johansen. Heine Hector. Mattias Hennefeld. Marius Allansson. Karl Mikkelsen. Ragnar Wilson. Joel Morrison. Magnus Reilert. Och Treitor Thomasen. Och med det sätter vi på en bra och spännande disk.
att han ändå besök. Så de är till alla sista beslut. Intersport Sommartåg med Smartland. Här är Nalan fra Egypten från Dum. Ja, det är sessionen där står det sig bland annat från Dum. Och placerar man börjar för det snarare var om att förbundna linjen ställer sig klar till inmarsch och färdig från inkomstmässigt med i